Visste du varför det är så många som är så emot att man varnar andra om helvetet? Min egna jordiska far har till exempel sagt, så säger man inte, när jag har varnat han om helvetet. När jag har varit ute på gator och torg och varnat folk om helvetet så är det många som har blivit upprörda, sura och vissa hotfulla för att jag har varnat dem om helvetet. Jag har hela tiden förstått varför. Men det var en gång jag fick en bekräftelse i en dröm ifrån Gud om exakt hur det då låg till, och jag hade haft rätt. Det var ungefär så som jag anade. Svaret är, det är djävulen som ligger bakom det. Det är nämligen så här att djävulen påverkar våra tankar. Vi slåss inte mot kött och blod utan mot djävulen och hans onda andar. Och djävulen har gjort så att många människor, när de får höra om helvetet, liksom följ Jesus eller du kommer hamna i helvetet till exempel, va, så är det så att det som klingar i deras öron är dra åt helvete ungefär, va. Det är vad de hör. Det är därför de blir så upprörda och sura, många. Det är bara för djävulen har ingett de tankarna hos folk att det är fel att göra det. Och även många kristna har ju fått den uppfattningen och blivit lurade av Satan och tror att det är fel att varna om helvetet. Även Jesus själv varnade om helvetet mer än han predikade om himlen. Så jag vill bara ta upp detta snabbt. Och ibland räcker det att ta upp nåden och kärleken. Det gör jag ibland. Ibland nämner jag inte helvetet alls. Ibland nämner jag bara helvetet. Och ibland nämner jag helvetet och himlen. Så känn i varje enskild situation vad den helige anden säger till dig. Och jag länkar till en video jag gjorde en gång som heter något liknande med det är inte taskigt att varna om helvetet. Har du redan sett den så kan det vara bra med repetition, men annars så rekommenderar jag dig att se den. Gud välsigne er alla.